Så sätter i baksätet bara. Så. Oh yeah. Jo, någonting är där. Det är en helikopter där. Jo, Ewan är här. Den här är helt grön. Men förutom rutorna. Äsch. Fan vad coolt. Fan vad coolt det här. Det är till höger. Sakta, sakta, lite till. En meter kvar. Lite till. Nu kan vi stänga av motorn. Engine off. Vi har två helikopter. Vi har varsin. Vi har varsin helikopter. Jag lagar main rotorn på den här. Så. Vi kör. Jag har fortfarande jättelite bensin.